Ja, och då är det dags för dag 3 på Hultavalleby Golfklubbs golfvecka. Och idag är det bestballtävling och då är det Fraktkonsulten i Härryda som är sponsor för dagen. Vi tackar dem för detta. Och det är återigen en fantastiskt fin dag och banan är preppad till 100% för alla som ska delta idag. Så det kommer bli en kanonbra dag. Nu ska ni få se lite utslag från första bollen som ska upp på 10. Så då är det dags för första utslagen här och vi har tre tjejer i bollen här och Hans som är ensam på 57-10 hela vägen. Men det fixar du Hans va? Ja då. Det är bra. Ska vi se första utslaget för dagen idag. Den snällsta, stanna där nu, stanna. Nej, det ska nog klara sig. Nu ska vi fram och kolla på tjejerna också. Så, nu är det dags för tjejerna här från 46-10. Och då har vi Marita som är upp först. Turnerad. Bra skott där. Bara få en snäll studs. Jajamän. Det ligger fint där. Ja. Nu är det dags för Pia. Och Pia och Marita är tävlingsledare idag. Kommer sedan göra ett kanonstrålande jobb och maten eller skådar och sköter om allting här. Alltid bra med ideal insatser på klubben. Den blir riktigt bra. Ah, superutslag där med en liten drå runt alltså pliktområdet. Oj, vilken rutinerad spelare. Så, nu har vi Karin. Jajamän. Och den rullar på fint där. Så, då är vi off and running. Då är bäst boll på gång. Så, här har vi dem. Och det är vinnaren alltså i Fraktkonsultens bäst bolltävling idag. Med en grym resultat av 47 poäng. Och det är Sören och Katrina här som har lyckats med detta. Ja, hur gick det till? Ja, det var väl Katarina som skötte det mesta. Det var 40 poäng där och jag fick hjälpa till lite. Så att, ja, men det är perfekta parspelet som det heter. Ja. Riktigt ja, vi kompletterar med varandra. Ja. Så att det är ju så det går ut på detta här. Så att man måste hjälpas åt. Den ena har tur på det ena hålet och den andra på den andra. Så att, ja. Brukar ni tävla mycket? Ja, golfhäftigt är vi, spelar vi mycket och så de här tävlingarna här på Hulten naturligtvis. Riktigt, riktigt kul. Cool. Ja. Är ni med något mer i veckan? Ja, vi spelar på, både på fredag och lördag också. Suveränt. Kan bli andra och tredje vinsten, eller? Ja. Bara skratta. Katarina spelar som hon gjorde idag så lär vi... Vinna kan vara svårt, men det kanske... Har koll på resultatlistorna på fredag och lördag, se om de är där uppe igen. Stort grattis till er båda. Tack. Superbra jobbat. Tack. Ja, då är det dags igen för prisutdelning och då har vi Champions of the Day i alltså B-klass idag. Och det är Anneli och Mats från Borås Golf Club. Och de har haft alltså ett resultat idag på 50 poäng. Hur känns det? Det känns bra. Känns bra. Vi kompletterar varandra bra. Ja, jag spelar jättebra, men framförallt Anneli har spelat fantastiskt idag. Ja. Riktigt kul. Och det roligaste faktiskt, det roligaste är att ni vinner såklart, men sen var det också så, du sa till mig på första tid, du spelade här 5 gånger tidigare och inte riktigt lyckats fullt ut. Men det har aldrig gått bra här. Men vet du vad?
Du tog revansch idag. Fantastiskt stort grattis till er. Stort tack. Ni är jättevälkomna tillbaka till ta igen det här nästa år också. Det hoppas vi. Tusen tack. Tack så mycket. Tack.